Jaha, nu har en liten uppdatering på gång. Det som har hänt är att jag har stoppat på ett UVC sedan en månad tillbaka på grund av lite intrusion av den här fina Blueface-kejsaren. Och akillesen som heter Pricky fick ju ganska mycket prick. Det som har hänt nu senaste veckan är att jag har faktiskt fått lite SDN. Här har vi en korall som är sur och den har ingen PE överhuvudtaget. Någonting händer i systemet. Jag har även lite vita fläckar på den här tree collarn. Det är några koraller som strejkar lite granna, så det är någonting som är på gång i systemet. Vissa koraller ser opåverkade ut. Den här jättestora Walt Disney verkar som att den växer så det knakar. Även SDN där man ser. Den där korallen där ser man i basen där att det kommer lite SDN. Och men vissa andra koraller ser bra ut fortfarande. Visst, de har tappat lite grann i färg. Det som hände när jag introducerade UVC och samtidigt drog jag ner på belysningen i refugiumet är att näringen gick från 5 till nästan 10 och fosfaten har klättrat från ungefär, eller fosforn var ungefär på, ja, den var runt 10 kanske, till gick det upp till ungefär 50. Så nu blir det lite klippa korall. Det var en liten fragg som strök med också. Det spännande är att jag har vissa, där har jag fragg på en som har STN. Och väldigt långsamt, kompisen bredvid, ingen STN. Moderkorallen, ingen STN. Så jag finner ingen riktig logik i det. Det jag ska göra nu är i alla fall göra några vattenbyten. Jag ska köpa lite salt imorgon. Så, det var egentligen bara det jag ville visa. Motgång och medgång. Den här gången är det mest motgång. Så ja, vi får se. Hoppas att det går mot det bästa. Mot det bättre, menar jag.